sitter ditt rum bredvid dig, tror jag. Jag vet inte riktigt vem du är i. Nu kom du in. Jävlar vad det lät. Tog han en step upp också. Hör du? Han är otålig nu. Det är många som kommer alltså. En inne. Jag är i samma rum som dig. Mm. Din laser, din laser, din laser. Åh, de hörde det där. En död. Jag måste röra honom, han kommer ner snart. De är i trappen tror jag. Granat nu. Nej. Ändå. Det är en kvar. Mm, jag hör. Två kvar va? Akta granat. Failar han eller la du ner? Nej, han failar tror jag. Jag går ut och pickar. Ja, jag håller trappan, jag håller trappan. Han gick in i rummet mitt emot trappan. Jag tror det kan vara en level där inne. Det var clear då. Nej, ingen där. Är du uppe på andra eller? Nej. Han är direkt till höger om jag får trappan. Mm. How do we do this? Ta lugnt, gå inte och pika där, han har sån jävla advantage där. Ja men hur ska vi annars köra? Ser ingen. Nej, blocka inte mig utifrån jag måste springa ner. Okej, okay, om du är med, jag kommer springa rätt över nu. Ja, gör det. Här inne, bort. Han är död. Jag pikar. En till död. Nej, jag kommer att applådera på tredje. Är du på tredje? Ja, eller i trappen till tredje. Ja. Sitt ner.